Sankt Clemens kyrka byggdes i mitten av 1200-talet. Kyrkan är typisk för den kyrkostil som utvecklades i Visby under denna tid. Stilen var påverkad av västfaliska kyrkor och blev senare vägledande för de flesta kyrkor på Gotlands landsbygd. Enkelhet och sparsam dekor karaktäriserar denna stil. Kyrkan har haft flera föregångare och den äldsta är en romansk kyrka som byggdes på 1100-talet. Sankt Clemens var påve i Rom och levde på 100-talet. Han led martyrdöden genom att sänkas i havet med ett ankare om halsen och han blev därefter sjöfararnas skyddshelgon. Gravstenarna i Sankt Clemens kyrka är också från 1100-talet och stenarnas inskriptioner är på gutniska. Efter reformationen övergavs kyrkan och användes sedan som stall, uthus och stenbrott.